Välkomna i källan. God morgon. God morgon. Good morning. Så där. Ska vi titta i min kamera alla fem? Här i mitten. This way please. Okay. Tack så mycket. Estelles Salon på Linköpings slott, och det ser man bland annat för här finns krönt i och prinsessan Estelles monogram, och eftersom prinsessan är hertiginna av Östergötland så tycker vi det är väldigt roligt nu att vi kommer att kunna avtäcka en tavla som vi sedan ska hänga upp. Så jag föreslår att prinsessan Estelle helt enkelt tar bort skynket. Titta vad fint! Vad ska ni ha?